God morgon och välkomna till Kökets middag. Det är Nobeldagen och vi ska laga lite festmat. Den festligaste potatisen som finns, hasselbackspotatis. Och till den ska vi göra en variant av pepparstek. Vi ska göra en pepparstekt biff, lite stuvad spenat. Vi sätter igång med potatisen tror jag, för att den är viktig att få igång här. Ja, hasselbackspotatis här du. Jag använder vanlig fast potatis. Och den här potatisen ska man ju skära då i snitt, men inte hela vägen ner. Och därför måste jag göra ett vik här med en handduk här, så man kan lägga potatisen i så att inte kniven tar hela vägen ner i brädan. Därför så viker jag handduken, en blöt handduk så här, så jag får en liten ränna här i mitten där jag kan lägga potatisen och skära. När jag skurit potatisen här nu, då lägger jag ju smör, salt och peppar och ströbröd på dem. Och så skjutsar jag in dem i ugnen, 200 grader. Tills de är helt genombakta och krispiga på ytan. Festpotatis det här! Som en händelse nu så blev ju bechamelen perfekt tjocklek här med mjölet och smöret. Så det har jag gjort nu då, en bechamel. Och så nu ska jag fräsa spenat här i lite brynt smör och ha ner bechamelen där i. Så får vi en perfekt stuvad spenat. Krydda upp den med lite muskot och salt och peppar. Muskot på slutet här. Viktig krydda till spenat och potatisrätter också. Nu måste jag smaka av den här rackaren här. Mm. Gott. Nu är den här klar. Får bara småputtra lite grann. Ska vi gå på köttet. Pepparstek är det här en variant av. Och det är ju mycket peppar i det. Det ska stekas med peppar på köttet. Och då har jag lagt till bröd här också. Så vi ska blanda pepparn och brödet. Så vi trycker på det på köttet på översidan på den. Och steka i den först där. Och det är för att mildra till lite grann och få till krisp på köttet också. Jag har tagit 3 pepparsorter nu. Man kan välja vad man vill. Men jag har valt grönpeppar, torkad, rosépeppar, älskar rosépeppar och svartpeppar. Den är mest tryckig. Och nu ska jag mokla det. Ja, jag hade i olja först och smöret och lite lägre temperatur än vanliga fall när man steker oxkött. För att vi har brödet på här nu. Det ska limma fast sig på köttet. Och det tar ju färg lite fortare och blir krispigare när man steker utan brödet. Så därför sänker jag ner temperaturen lite grann här. Jag kommer vända på det, steka lite stund på andra sidan också. Sen får du vila några minuter. Potatisen är på gång i ugnen, snart klar. Stuvningen är klar. Allt är på plats. Vi är färdiga. Bröd och pepparstekt biff. Världens godaste potatis. Hasselbackspotatis. Med stuvad spenat till också. Det här är Nobelvärdigt. Receptet finns på köket.se som vanligt. Hej då!